Under den här månaden så ska ni lära er den här restaurangen. Jag har investerat hur mycket som helst i er. Det finns en oslipad diamant här. Jag minns inte vad jag ska tänka på. Helt som en zombie. Jag orkar inte stressa er bara. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag får panik. Ingen har någon aning om någonting. Jag kan inte anställa en jävel här. Jag tycker inte om varma saker. Hur fan ska jag få det här att funka? Premiär för Arga restaurangen torsdag 28 augusti i Kanal 5.